Hej! Hallå. Hejsan! Hej och välkomna till oss, Glamping Explorer. Nu är vi hemma i vår stuga. Ja, Ja. jajamän. Här står vi. Här Vi är står mitt i skogen. Någonting roligt ska hända också. Ja. Ja. Idag ska vi visa någonting för er. Ja. Vi har ju faktiskt stora nöjet att fortsätta vårt samarbete med Allpowers. Och vi har fått hemskickat R1500. Batteribanken Power Station. Som vi ska utvärdera. Ja. Och vi har testat det helt enkelt. Absolut. Så nu tänkte vi berätta lite för er om det. Vad vi tycker och tänker och vad man kan använda det till och varför man kanske ska ha det. Ja. Jag vill bara först nämna en grej som, om det är så att inte ni har sett den här serien Nedsläckt land. Det är SVT:s produktion som har gjort en serie på 3 delar om vad som händer om man får strömavbrott, ett långvarigt strömavbrott. Om Sverige bara kollapsar. Och då när jag såg den så kände jag bara så här, en batteribank hade inte varit fel. En större som man i stugan. Men det är ju inte bara i stugan man kan ha den. Man kan ha den i alla sina mobila fordon och båtar och allt möjligt. Så om man campar, om man vill ha disco i trädgården eller jobba nere vid båtbryggan. Vid bryggan som jag tänker fixa när vi kommer hem sen. Det finns ingen ström men jag behöver lite power till mina elverktyg. Då kommer jag ju bära med mig den dit och så är jag ju home safe. Och jag tror att jag kommer vilja använda den på utsidan också med att ladda dator. Och faktiskt kanske att någon lånar med den ner till vår gäststuga för att få lite extra eluttag och använda allt möjligt vad man nu vill göra, elektriska apparater. Kombinationen som vi har fått möjligheten att utvärdera det är ju en R1500 med en solcell på 400 watt. Och det gör att det krämar på rätt bra med solcellen så att man kan klara sig väldigt länge med den här hubben. Och du kan även köpa till ytterligare, du kan bygga ut den här R1500 med flera andra så att du får nästan 300 ampere-timmar. Och då behöver man inte bry sig så mycket. Då kan du faktiskt nästan driva ett helt hem med solcellen. Fantastiskt. Ja. Jag har testat även och kopplat in vårt kylskåp under den här natten och det var inga problem. Det såg till så att det höll sig kallt och gott och det står ju hela tiden timmar på displayen hur länge jag kan köra någonting med uteffekten. Det är fantastiskt. Tänk att ha hela kylskåpet fullproppat med mat och så får man ett långvarigt strömavbrott. Ja. Alltså det är ju guld värt att plocka fram den här lilla hubben då. Verkligen. Och det som är bra i den här väger 16 kilo, den är större, den är kraftigare. Men det är också en kraftigare inbyggd inverter på hela 1800 watt. Och toppar mellan 2500 watt och 3000 watt säger de. Jag tror mer runt 2500 om jag ska vara riktigt ärlig. Men det är ganska mycket. Mm. Men då tycker jag att du kan få demonstrera batteriet lite och solcellerna lite hur det ser ut och vad det finns för uttag och sådär. Absolut. Är det före eller efter du vill ge mig en puss? Oj då. Nej men jag visar. Ja då sitter jag med den här R1500 och då tänker ni, vad är det här? Det här är displayen. Jag tror inte den syns jättebra. Men jag har faktiskt kopplat in solcellen. Det är 400 watt solcell. Det finns inte en solgnutta på himlen. Men den laddar 27 watt ändå. Så här är paketet. Ganska enkelt hur det funkar. Det är 4 portar för 230. Det sätter du på där. En liten klick. Här har du DC-output. Det är 2 stycken USB och 2 stycken USB-C. Sätter man på enkelt så. Vi har ett SIG-uttag här. Väldigt smidigt. Det jag tycker är jättebra med den här, det är att de här är ju skyddade. De här är skyddade. Det är ju kanonbra. Men jag kan inte förstå varför inte det här USB-C och USB
batteriuttagen är skyddade när man ska gå med det här batteriet. Det kommer in damm och skit och sånt. Så det tycker jag är lite konstigt. Men annars är det... Du har displayen där du kan koppla in dig på wifi, bluetooth. Du kan styra den här hubben med mobilen. Med Allpowers app. Det som också är väldigt spännande med den här, det är ju att du kan ju bygga på. Du kan köpa 2 stycken batterier och sätta uppe på. Så att du får en stor batteribank. Och det gör man enkelt faktiskt. Då öppnar man här. Här har man 2 utgångar med kablar in i nästa. Och denna sidan här. Här kopplar vi in solcellen. Enkelt. Jag ska visa. Det är bara en sån här som kommer färdig. Sätter in den. Där är 230 laddningen. Och här har vi knappen för överladdning då, så man bara får återställa hela paketet. Invertern är som sagt på 1800 watt. Och det är en ren sinusvåglängd, så man behöver inte vara rädd för att sina elektroniska prylar ska ta skada. Här uppe på har vi 2 stycken wireless 15 watts laddare som du kan lägga din mobil här uppe på, så laddas de. Enkelt, smidigt när man är ute vid stranden. Ungarna lägger bara på sina mobiler så laddas de. Nej, så det här paketet är bra. Det finns mycket att hämta här ur. Det jag tycker är lite nackdel, det är att du måste bära det så här. Så här bär man det. Lite bökigt. Jag kanske hade velat haft ett rejält handtag kanske. Men smaken är som baken. Det är vad jag tycker. Solen är ju ändå inte framme, men ändå trycker den in 30 watt. Det är ju ganska bra ändå. En enkel grej. Man sätter på hela systemet där. Här är mittenknappen. Bara sätter på det. För att koppla på Bluetooth. För att koppla ihop med appen. Då får du hålla inne den här lilla till de här uttagen i 3 sekunder. När du har laddat ner din app, då kommer själva devicen upp. Och då kan ni koppla ihop det. Och då kan du styra allting ifrån din mobil också. Smidigt. Nej, så det här samarbetet som vi har med Allpowers, vi har fått möjligheten att testa deras olika produkter och det ser vi fram emot att fortsätta med. Så det här är någonting som vi kan stå för detta och vi tycker det är roligt och spännande. Och här är ju det ett rejält paket med solceller. Det är ju ändå 400 watt. Så mycket har inte vi på något av våra mobila fordon i alla fall. Men det som är bra, det som levereras, det levereras kabel som du kopplar ihop panelen till batteribanken. Men du får även karbinhakar så man kan hänga upp det på sidan. På husvagnen, på husbilen, på stugan, på huset, på garaget. Det är kanske någon som vill ha det i sitt garage. Så det är ett smidigt sätt att bara hänga upp det på sidan också. Här i den här lilla fickan, där ligger alla kablar som levereras här med. Och här är benen och de sitter med kardborreband. Enkelt, de bara fälls ut så man behöver inte ha extra ben eller någonting. Smidigt, väldigt smidigt. Och användningsområdena är ju helt, det finns ju inga begränsningar. Jag vet vad jag kommer använda den här till i varje fall. Vi ska ju bygga ut våran brygga nu när vi kommer hem sen. Där finns det ingen el. Det finns inte närheten att få el där. Och jag behöver ha sticksåg, jag behöver ha borrmaskiner, jag behöver ha allt möjligt. Jag kommer ha med mig den. Så kan jag arbeta i lugn och ro och såga och fixa och inte behöva tänka på el. Så det finns inga begränsningar. Så är ni nyfikna, gå in och kolla på länken och använd våran rabattkod om ni blir sugna
där vi kan ge er 10% om ni använder GE 1500. Så lycka till! Näst sista kvällen hemma. Härligt. Fantastiskt! Nu ska vi steka korv. Nu ska vi steka korv, ja. Ja. Jag har kämpat hela dagen med barnpassning Allt och möjligt. se till så att alla andra har det gött. Men nu ska vi ha det gött, hjärtat. Ja. Nu ska vi njuta av kvällen. Och vi gör lite kylskåpsens. Ja, Så vi passar på nu att tömma våra förråd. ja, Vi hittar lite chorizo, potatissallad och saltgurka. ja. Det ska bli så gött. Jättegott. Det ser bra brända ut här. Fast jag gillar det lite. Inte du det? Ja, men lite gör länge. Nej, det gör ingenting. Ja, men vad hände på batteriet då? Kan vara kul att veta. Ja, det har tagit. Vad var det? 75 eller? Ja. Den drar nu 900 watt. Ja. Ja, men det här blir väl ändå smaskigt. Ja. Kylen var ju tvungen att bli tömd. Så jag fryser med. Ja. Ja, men nu har ni ju fått se vad Robert förklarat det här batteriet som har otroligt många olika användningsområden. Ja. Så fantastiskt. Nu kommer lite sol mellan trädtopparna här också. Nu laddar solcellen på. Det är underbart. Ja. Och ni som kanske har sett Nedsläckt land på SVT Play. Vi gjorde det och vi fick oss faktiskt en liten tankeställare. Så det här batteriet känner jag mig bara, vad skönt att ha det hemma. Ja, om inte annat så går det ju att bygga ut och göra det större och man kan få mycket mer power och amperetimmar än det som bara själva den här hubben har. Så nu har vi inte bara el, för Robert är expert på att bunkra saker och det tror jag ni vet som kanske följer oss Glamping Explorer. Han gillar att fylla skåpen med grejer. Ja, nu var det ju batteri vi skulle prata om här, va? Så vi klarar oss många dagar här i stugan nu, Ja, så det det gör är vi. fantastiskt. Men också att vi kan göra massa roliga saker. Vi kan ha högtalare ute i trädgården och spela musik. Utan att dra en massa kabelvinder och kablar kors och tvärs och hit och dit. Nej, men det känns jättebra. Ja. Så vi kommer att ge er 10% på det här batteriet och även solpanelen med våran kod GE 1500. Och allting finns ju nere i videobeskrivningen som du kommer lägga in. Länkar till allting. Ja, så klicka in er på länkarna. Det lägger 2 länkar, en för panelen och en för batteriet. Och så kan ni läsa mer fakta och detaljer om vikt och storlek och allt det där. Men vi kan verkligen rekommendera det och vi kommer använda det helt garanterat massor. Absolut. Det är många olika saker här. Ja. Så med det säger vi väl tack för denna gången. Ja. Hej då!